Jag sitter här och försöker ta reda på vad nätmobbning kan göra med självförtroendet. Åh, gud. Alltså, jag tänker bara själv hur otroligt så här, låg självkänsla jag hade. Jag och min kompis fick hat därifrån, både mordhot och kränkningar. I den här webbserien ska jag, Ida Warg, tillsammans med Kakan Hermansson, Elinor Bjurström och Salem Indrias ta reda på varför unga tjejers självförtroende sjunker i puberteten. Vi funderar, filosoferar, reagerar, träffar vänner, bekanta, experter, unga och yngre för att våga hålla en lektion om just självförtroende inför en hel aula med högstadieelever. Slampa, du borde våldtas. Det här är kommentarer som för sig går på nätet dagligen. Tyvärr så tror jag att det kan vara folk i ens närhet och folk som vill en illa. Hos mig så sker det i ett öppet kommentarsfält. Men hos de unga så sker det bakom stängda dörrar. I DMs, i chattar. Och det här måste få ett slut. Jag sitter här och försöker ta reda på vad nätmobbning kan göra med självförtroendet. Så jag tänkte söka här nu på nätmobbning. Ska vi se. Nätmobbning, internetmobbning, e-mobbning eller digital mobbning är systematiska trakasserier och personangrepp mot en eller flera personer som sker via sociala medier, på internet, chattprogram eller sms och mms via mobiltelefoner. Bra beskrivning på det, men det här är ju väldigt grov nätmobbning. Man kan lägga små kommentarer som kanske inte ens för andra uppfattas som mobbning, men det kanske är intern mobbning också. Så det tycker jag de har missat i beskrivningen. Jag själv har ju blivit utsatt för ganska mycket nätmobbning. Men inte liksom av personer som jag känner, inte vad jag vet, utan det är mest mot, eller från anonyma personer. Så det finns väldigt mycket mer att ta reda på. Nu ska jag gå och träffa Tilda som går på högstadiet. Hon har fått utstå mycket på nätet och jag har många frågor som jag vill fråga henne. Jag vet ju att du har blivit utsatt för näthat. Jag tänkte så här, kan inte du berätta lite vad du har blivit utsatt för? Jo, absolut. Det finns ju olika appar som näthat kommer på. Om man får mycket näthat varje dag. Så jag och min kompis fick hat därifrån, både mordhot och kränkningar. Oj. Mm. Men var det från folk ni kände då? Eller vad? Det är det som man inte vet, för att det är anonym. Det är anonym. Ja, det är ju typiskt. Ja. Det är typiskt. Men hur, vad skrev de till er? Eller hur? De skrev att de skulle skjuta oss i skolan. Att de inte ville se oss tillsammans. Att de äcklades av oss. Att... Men va? Mm. Det var det sjukaste jag har hört. I början alltså, trodde vi båda att det var ett skämt. Men när det fortsatte varje dag så blev vi rädda. Vi vågade inte gå till skolan själva och så vidare. Men sen så vi berättade inte för föräldrarna först. Men sen efter ett tag så gjorde vi det. Och sen gick vi direkt till polisen. Och har polisen tagit det här på allvar? De tog det på allvar och de försökte hitta vem var som hade skrivit. Men de hittade inte ens vem som hade gjort appen. Okej, men gud, vad sjukt. Och hur är läget nu? Nu är det bra. Vi båda raderade appen. Och vi har inte fått något mer, liksom. När jag gick i skolan, då var ju mobbningen kanske att man skrev på varandras skåp. Eller sa saker i korridoren. Elaka grejer liksom om varandras utseende och så. Finns det sån mobbning nu i skolorna? Eller är det mest liksom via nätet? Det är nog mest via nätet, tror jag. Och sen tror jag att det är väldigt mycket skitsnack så här bakom ryggen, och så får man reda på det genom andra. Tror jag. Jag själv har ju blivit utsatt väldigt mycket för nätmobbning. Jag får ju ganska mycket påhopp på mig själv och mitt utseende, hur jag är som mamma. Men sen har jag även min son som är 12 månader också blivit utsatt. Det var en annan tjej som skrev liksom att han var missbildad och att han
alltså hon skrev så elaka saker och den här tjejen, hon var inte ens anonym utan jag kunde gå in på hennes profil och då var det faktiskt så att jag letade upp hennes pappa. Så vi ringde till honom och berättade vad hon hade gjort och hennes pappa tvingade henne att ringa upp oss så hon fick be om ursäkt. Men har du varit utsatt för någon mer näthat eller mobbning på nätet? Alltså nu för tiden är det mycket att man gör klasskonton. Att en klass skapar ett Instagramkonto till exempel. Mm-hmm. Och där har jag fått DMs från mitt klasskonto till mitt privata konto. Alltså att jag är värdelös, att jag är bortskämd. Alltså massa olika saker från klasskontot. Så det är någon i din klass då som har skrivit det till dig? Ja, precis. Nej. Alltså, va? Jag vet ju inte vem det är heller, för att det kan vara hela klassen. Alltså, går det inte att spåra det då, vem som har varit inloggad? Nej, för att alla är inloggade. Tror du att tjejer ger mer hat till tjejer eller tror du att det är blandat? Jag tror att det är tjejer, mycket mer att tjejer ger hat till tjejer. Mm. För att de själva är osäkra kanske. Och hur påverkar det här ens självförtroende? Jag tror både att det kan sänkas väldigt mycket men också höjas. För att gå igenom något sånt kan göra att man klarar av att stå på egna ben. När de skrev så till dig att du var bortskämd och värdelös och sådär, hur fick det dig att känna? Alltså jag mådde faktiskt jättedåligt. För att jag visste att det var en eller flera i klassen som verkligen inte tyckte om mig. Och jag visste inte vad jag hade gjort för fel. Och jag frågade det också men jag fick aldrig riktigt något svar. Så att det blev en klump i magen när jag skulle gå till skolan då också. Men jag förstår det. Och att veta att det är ändå någon i din närhet. Mm. Som du träffar varje dag som har skrivit det och inte veta vem det är. Det måste vara jättejobbigt. Ja, verkligen. Det var det. När jag växte upp så fanns ju inte sociala medier så mycket som det gör nu. Jag var väldigt sent utvecklad i puberteten. Så jag såg nästan ut som jag var 7-8 år när jag egentligen var 13-14 år. Jag hade ingen bröst. Jag fick mens sent så att jag mådde väldigt, väldigt dåligt över det. Jag hade jättedåligt självförtroende. Så hade jag blivit mobbad under den perioden i mitt liv så hade jag, alltså jag hade gått under. Vad tror du man kan göra för att förhindra det här? Kan lärarna göra någonting? Personalen på skolan, föräldrar? Jag tror att föräldrar kan göra mycket. Alltså jag tror att alla kan göra en stor förändring i hela det här. De som egentligen mobbar kanske inte vet att de mobbar folk. Nej. Men jag tror att man måste höja varandra. Att man måste, men alltså om man ser att någon mår dåligt bara lite, alltså man måste fråga hur de mår. Men jag håller med. Det kan ju vara så att vissa kanske inte vet att de säger någonting som sårar. Men jag tänker ändå att man kanske måste sätta ner foten. Det var väldigt intressant att få träffa Tilda och få reda på hur dagens ungdomar har det nu. Jag tycker att Tilda verkar som en väldigt, väldigt stark person. Och som hon sa så har hon lärt sig väldigt mycket av just den här händelsen. Jag fick ju bra tips från Tilda också till lektionen som jag kommer att ta med mig. Just det här med att man ska sprida positivitet på nätet och försöka liksom backa varandra som ett systerskap mer. Nu ska jag träffa en person som jag tycker är ashäftig. Hon kämpar dagligen med att försöka motverka näthatet. Du har ju varit väldigt aktiv med att försöka stoppa näthat. Kan inte du berätta lite vad du har varit utsatt för? Jo, men för mig så började näthatet egentligen direkt när jag började med internet. När jag var typ så 10 år gammal kanske. Och man började med typ Lunarstorm, MSN efter skolan. Lunarstorm. Exakt. Den tiden, bilddagboken. För mig och mina kompisar så fanns det liksom ett inslag av att främlingar skrev till en. Eller man fick skit från någon i skolan. Och det var bara normalt. Det var liksom så för alla. Att antingen att någon skrev taskiga saker, anonyma, elaka saker på kommentarer. Eller liksom att främlingar, främmande män skrev liksom sexuella grejer till en redan när man var barn.
Men tror du självförtroendet påverkas mycket av näthat om man får det? Åh, gud. Alltså, jag tänker bara själv hur otroligt så här, lågt självkänsla jag hade. När jag var yngre och gick genom puberteten. Mm. Jag tyckte det var skittufft på så många sätt. Bara av mina egna tankar liksom, och pressen som man kände liksom, utifrån från liksom, media och film. Och man liksom, följde andra så här, kändisar och både liksom, deras liv och deras kroppar och utseende och kläder och allt. Liksom. Mm. Jag kan känna själv idag, alltså, att man, för man lever ändå i ett samhälle som tjänar pengar på att tjejer mår skit och därför försöker köpa lycka på massa olika sätt. Mm. Och så försöker man liksom själv bygga upp det och kämpa och stötta sina systrar liksom och peppa varandra. Men det är så svårt att bara göra det själv. Och sen kommer det in folk utifrån som bara fäller krokben. Mm. Alltså jag tycker det är så jäkla taskigt med tanke på hur svårt det redan är och hur svårt vi redan har det. Att vi inte bara försöker lägga all energi vi har på att lyfta varandra är för mig så här helt oförståeligt. Men fick du mycket stöd av tjejkompisar när du gick i skolan och så, eller hur? Alltså just när jag gick i skolan så var jag faktiskt ganska ensam i det. Jag hade kompisar, men när det verkligen gällde, alltså när någon liksom skrek till mig i skolkorridoren så här att jag var en jävla hora liksom, eller det var så här äldre tjejgänget kom och typ skulle slå ner mig eller så där, då sa inte mina vänner någonting. Och jag tror att det är därför jag idag brinner så himla mycket för mod och att vara snäll och våga säga ifrån. Mm. Och att det är det som gör liksom att det är liksom den vackraste egenskapen tycker jag. Så att våga stå upp för någon annan. Men känner du idag att du får mycket stöd från andra tjejer? Ja, alltså framförallt på internet så känner jag ju verkligen typ att samtalsklimatet har ändrats. Det känns som att vi pratar mer om systerskap, om att vi såklart ska backa varandra och hålla varandra på ryggen. Och det tycker jag är superhäftigt. Men att verkligen våga göra det både face to face och på internet när någon blir utsatt, det tror jag kommer vara så otroligt, otroligt viktigt. För att känna sig ensam i det här, det tror jag blir alldeles för tufft. Alltså vi måste hålla varandra om ryggen. Det här är inte ditt fel. Du behöver inte ändra den du är för att andra ska gilla dig eller för att du ska passa in. Varför vi mobbar på nätet? Helt jättesvår fråga att svara på egentligen. Alltså mobbing finns ju överallt. Det finns ju liksom i verkligheten, IRL, men det finns också på nätet. Och det kommer nog alltid finnas både och liksom. Men jag tror att på något sätt så när man kan gömma sig bakom en annan liksom, något annat namn, behöver man inte stå riktigt för sina handlingar. Sen man har haft en lite dålig dag på något sätt, känns lite sur och sen så blir man extra irriterad när man ser att den där som man inte är så förtjust i har lagt upp en bild att den liksom köpt någon ny snygg tröja eller något sånt där, och då skriver man att det var sjukt ful liksom. På nätet eller i social media, i alla sammanhang, så finns det ju liksom funktioner och det finns alltid bevis. Så får du näthat till dig ska man ju alltid liksom spara informationen, man ska screenshotta informationen och sådär. Men sen kan du alltid blocka de här individerna som skriver. Jag tycker att nätmobbning är för jävligt faktiskt. Det borde förbjudas, alltså jag tycker att det borde vara straffbart faktiskt. Det har visat sig att unga tjejers självförtroende sjunker när tjejer kommer i puberteten. Och det är fruktansvärt och vi vill ändra på det.